häst har äntligen kommit och äntligen har han fått in honom bakom kartan. Det var supersvårt. Han förstod inte det här. Men han är så jobbig. Okej, ni ska få några ledtrådar. Vem det är. Okej, det är en han. Han har ju uppenbarligen en super, super gullig hund. Ja, han skriver faktiskt barnböcker om Bojan. Och han har gjort barn-tv längre än någon annan i Sverige och det är inte en överdrift. Den som sitter här bakom låter så här på rösten när han pratar. Får du säga något? Ja, nu ska jag säga någonting på riktigt där så låter jag inte. Nej, men så här låter jag kanske. Eller låter jag så här? Så där låter han. Röstprov. Och han som är här för att läsa idag är min gamla goda vän.